Två minuter vill jag försäkra att alla inblandade är alldeles oerhört välkomna. Dels den publik som ska muntra oss och hetsa till stordåd förstås, och dels kvartetten som ska utkämpa den inbördeskamp som går ut på att enligt tre regler tala om ett givet okänt ämne på precis en minut. Jag kanske kan rekommendera ytterligare lugnande applåder för Margareta Krok, Katrin Westerlund, Moltas Eriksson och Stig Järv. Var och en har de sin tryckknapp som låter och lyser, och på den trycker de och kommer i elektroniskt riktig köföljd när någon av de talande under sitt minutlånga tal bryter mot spelets regler. Och de är: man får inte tveka, man får inte avvika från ämnet och man får inte upprepa sig. Den medtävlare som avses protestera mot någon av de här synderna hos den just talande får fortsätta där denna har avbrutits. En godkänd protest av mig, som är en enväldig domare, innebär extra poäng plus det fasta 2 poäng som automatiskt tillkommer den som pratat sig fram till minutplinget. Om en protest inte godkänns så fortsätter den talande och får alldeles gratis en extra poäng. Han, hon kan kamma in en massa fina poäng på det sättet. Sen ska jag tala om också till slut att 3 poäng för en komplett klanderfri minut. För den får man alltså 3 poäng. Ja, då ska vi börja med samma och plocka fram det första okända ämnet som ska gå till Margareta. Hur jag övervann min blyghet. 60 sekunder från och med nu. Ja, jag har just övervunnit min blyghet. Det går till på detta sättet att jag märker att när den uppstår, den här stora blyghet, då börjar hjärtat att banka starkt. Maltas? Tvekan tycker jag på. Ah! Därför att ett bankande hjärta registrerar just personens privata tvekan. Du tycker det? Ja. Den som aldrig tvekar, på den bankar aldrig hjärtat. Ja, nu är det naturligtvis så att i och för sig är det en läkare som yttrar sig. Men samtidigt skulle jag nästan vilja gå emot det. Jag tycker nog att blyghet kan innebära hjärtbankning. Åtminstone ser jag på det så som lekman. Därför ska Margareta fortsätta 50 sekunder från nu. Ja, alltså hjärtat bankar starkt och hårt. Och här har jag funnit det mycket nyttigt att inhalera mycket, mycket stora mängder med luft. Och pressa ner det så långt ner i magen som möjligt. Så man får... Maltas igen. Jag är ledsen att jag måste komma med vissa såna här elementära fysiologiska kunskaper. Om man inhalerar väldigt mycket luft så kommer den inte ner i magen, hoppas jag. Jo. För då måste det vara någon slags förbindelse mellan luftstrupen och magsäcken. Och ja. Det hoppas jag väl att det inte är. Ja. Då blir det ju fel. Nej. Så det här är avvikelse från ämnet, avvikelse från luftstrupen i varje fall. Ja, för dessa klart redovisade fysiologiska sakskäl kan vi absolut, måste vi böja oss. Moltas, du har 38 sekunder på dig från nu. Jag hade ju en väldigt stor blyghet att tillgå, och det var det som var det fina när jag började att försöka övervinna den. Den var fullkomligt enorm. Jag behövde bara öppna tidningen så vart jag kornblå i ansiktet. Jag kunde titta på serierna, till exempel Dragos eller... Ja, det där måste vara tvekan, förstår jag. Eller vad säger Stig? Ja, det var tvekan. Och även avvikelse, för jag tycker inte man ska skildra ämnet heter hur jag övervann min blyghet. Så att jag tycker nog att det var ett klart misslyckande. Ja, det där med drag och så alltihop. Klart misslyckande. Jag tycker nog det var ett ganska klart misslyckande. Tills vidare. Stig får överta och du har 20 sekunder från nu. Jag var en mycket blyg liten gosse som var enda barnet och naturligtvis på det sättet bortskämd. Men jag var mycket, mycket, mycket blyg. Men jag minns att jag övervann min blyghet. Katrin. När jag... Det är en upprepning där. Mycket, mycket, mycket blyg. 3 gånger. 3 gånger redan. Mycket. Inte går det han inte ner då. Katrin får fortsätta 8 sekunder från. Ja, det var därför det var så svårt att övervinna. 8 sekunder från nu går till Katrin. Jag övervann min blyghet genom att börja spela barnteater. Efter barnteatern så provade jag in... Ja, där fick du alltså en målpoäng, 2 stycken förresten, och dessutom protestpoäng. Detta ämne ska vi snabbt lämna och övergå till någonting som har med relationerna till våra broderländer att göra i viss mån. Nu heter ämnet Faran att tala svenska i Oslo. Detta ska Stig få beskriva. Jag har ingen personlig erfarenhet av faran att tala svenska, för jag har bara varit här en enda gång. Måltas? Ja, det börjar med en avvikelse från ämnet.
Stig har ingen erfarenhet och han kommer förmodligen att prata om någonting annat. Jag trycker alltså som vanligt lite i förväg. Det skulle du ha väntat på förstås. Ja, jag tycker inte jag kan gå med på det. Jag tycker nog att det gäller dock att beskriva tänkbara utgångspunkter. Vi förutsätter kanske inte först att vi verkligen har råkat ut för denna fara, utan man kan mycket väl tänka sig saken teoretiskt framlagd. Stig... Jag har mottal hos domaren. Jag tycks vidare har du mottal. Det kan inte hjälpas. Jag tycker nog att Stig får fortsätta och du har nu 55 sekunder, Stig. Faran lär vara stor att tala svenska, men då beror det väl på hur man uppträder och i vilka sammanhang. Det är klart om man sitter och diskuterar och börjar gå tillbaka till våra fornhistoriska bragder och minnen och skryter. Men, Margareta? Det tycker jag är avvikelse från ämnet, fornhistoria. Ja, fornhistoria hör nog till lite mer museiupplevelse, det måste jag säga. Ja, så ja. Ja. Margareta, jag du tänker har... på vad de retar sig på. No. Ja. Det ska bli intressant. Själv. 42 sekunder har Margareta Krok ifrån nu. Vi går en krokväg. Ah. Ja, faran att tala svenska i Oslo, det är att man har ganska svårt att göra sig förstådd när svenska språket och norska språket inte är direkt så lika varandra. Dels kan man också tala dialekt, svensk dialekt, såsom halländska, blekingska, småländska och gotländska. Och det blir väldigt svårt. Måttas. Ja, som jag många gånger när jag motiverar herr domare brukar säga att det föreligger inte bara ett enda brott mot ett enda kardinalfel, utan det är en kombination. I det här fallet upprepning av en förfärlig massa olika dialekter som inte har med saken att göra, och därmed så är det också en avvikelse från ämnet. En avvikelse från ämnet, ja. Vilken, känner jag inte till. Vilken är det då i så fall? Ja, avvikelse från svenska. Det här talas ju halländska. Det skulle ju halländingarna höra. Ja, det jag undrar vad halländingarna säger. Ja, du kunde ju, om någon hade sagt jämtländska, så kanske du hade farit lite mildare fram. Jag vet inte, Moltas har ju lite jämtländsk anknytning. Men jag tycker icke att vi skola godkänna denna protest. Egentligen, du har fortfarande mottal på något sätt. Så. Margareta får fortsätta 20 sekunder. Varsågod, nu. Faran att tala svenska i Oslo är alltså mycket bättre att man försöker med engelska, vilket är mycket lättare när man norrmännen har på många sätt över långa tider varit ganska förmodligt. Ja, alltså om det inte... om det inte är en avvikelse, då vill jag vara skapt som en norsk. Ja. Som en norsk. Ja, det gäller att tala svenska, det är absolut riktigt, ja. Nå, nu ska vi se vad klockan har slagit. Den har inte slagit alls, för det är 11 sekunder kvar till dess att minuten går ut. Och då ska Stig få fortsätta från en minut. Jag tror att faran att tala svenska i Oslo visar sig mest om vi börjar beröra sportbragder och saker och ting som vi har uträttat. För jag tror att norrmännen vill vara ganska ensamma om sådana saker. Det är åtminstone det jag har upptäckt. Kan ja, vi... bra! Hörrni, nu ska vi vara lite gästfria tycker jag. Vad säger Katrin om ett ämne som för dig lyder sålunda? Att... temperera vin. 60 sekunder, varsågod från nu. Temperera vin är inte särskilt svårt. Det beror på om man vill ha det varmt eller kallt. Vitt vin ska allmänhet serveras väldigt kallt. Är det champagne till exempel kan man till och med lägga is i det utan att förstöra. Det har jag hört av en hovtraktör. Rött vin kan man värma. Skulle se ansiktsuttrycket på målt och säga ja. Vad hade du att anföra? Ja, jag tvivlar inte på att... Katrin behärskar alla temperaturer som existerar. Men det var tvekan. Ja, när hon lämnade det vita och kom in på det röda så var det väldigt tveksamt. Ja, just det. Moltas bör fortsätta och han har 40 sekunder på sig från detta ögonblick. Ja, då tar jag ett vin som jag vet ska upp lite grann i temperatur. Och jag går omkring med det i bakfickan under förmiddagen. Jag vankar av och an i lägenheten. Jag kanske spelar lite Schubert på pianot. Det brukar få upp temperaturen en halv åtminstone. Uppåt en grader, det är olika på olika dagar. Olika viner också dessutom, för att det finns viner som vägrar att komma upp i temperatur. Det finns motspänstiga viner. Jag måste säga att något mer svävande i fråga om recept för vintemperering. Alltså för det första har jag aldrig, vet jag ju inte. Det är klart att du kan ha specialsydda kostymer, men jag har aldrig sett en bakficka
som på något sätt kan härbärgera en vinbutelj. Nej, och dessutom är det ytterst diskutabelt om någon blir varmare av att Molta spelar Schubert. Jag har aldrig upplevt det, men det kan ju tänkas att glada utsvävningar. Men nej, jag menar naturligtvis Bachtas Voltemporirte klavier. Ja, men det var... Traktredningen var på något sätt snygg, men jag tycker Stigs motivering bör godkännas och får fortsätta i 20 sekunder från nu. Temperera vin beror på om det är ett lätt eller tungt vin. Ett lätt rödvin, det ska inte vara för kallt naturligtvis. Det öppnar man korken och ställer det till exempel i en handkammare där det luftas lite lätt. Men ska man ett tyngre vin, en Bordeaux eller Bourgogne som ska smaka väl, då får man lov att ställa den där det är ganska bra värme. Ja visst, det tycker jag är bra. Nu ska vi vara väldigt fina här och ceremoniella ett tag. Maltas, du får ditt livs stora chans. Ämnet heter När jag blir presenterad för drottning Elisabeth. En minut från nu, varsågod. Ja, det hände för ungefär ett år sedan. Jag befann mig på genomresa i Sverige. Katrin? Jag tycker det är en avvikelse från ämnet, för att frågan lyder när jag blir och inte när jag blev. Det här var för ett år sedan. Ja, absolut. Tempus. Jaså, ja. Du har lyckan emot dig lite grann idag. Ja, bra. Alltså, då kanske det händer en gång till. Ja. Katrin, hur bär du dig åt? När jag blir presenterad för drottning Elisabeth så sätter jag på min absolut vackraste klänning. Den får inte vara för mycket ringad, för det tycker inte Filip om. Margareta? Nej, fakta är att den helt enkelt måste vara besatt med plymer och vit. Samt en extra liten pladuskplym uppe på huvudet. Då kan man bli presenterad för drottning Elisabeth. Hur har du tänkt dig det? Jag menar, är det någon sorts hovdräkt? Det är lite mer än hovdräkt. Jag förmodar vi rör oss väl i hovkretsar. Ja. Jag menar, vi tar ju det riktiga ceremoniella sättet att bli presenterad för drottning Elisabeth. Men herr domare, är detta en protest eller en plädering? Det här är fortfarande en motivering i stort. Jaha, en motivering. Ja. Men jag blir lite perplex beträffande plymer och sånt där. För man ska inte se ut som en cirkushäst när man blir presenterad för en drottning. Jo, givetvis. Ja, det är mycket inne. Men jag måste säga, det här är värt att diskutera. Jag skulle vilja frita Katrin lite grann. För om man säger när jag blir presenterad för Elisabeth, då kan det lika väl faktiskt tanken vara vid en filmförevisning, ungefär som Diana Kerr eller vid någon sån här, eller Roger Moore nu och sånt. Jag tycker nog i och för sig inte någon av de här motiveringarna till protester är särskilt välgrundad, utan Katrin får en liten klapp på huvudet och så med eller utan plymer får du fortsätta i 45 sekunder från nu. Jag har långa vita handskar på mig utan plymer. Hälsar på drottningen och säger god dag Elisabeth, det var länge sedan. Hur mår barnen? Hur har du med Filip? Stig? Ja, när man presenterar för drottning Elisabeth så bör man lära sig den frasen på engelska. Jag tror hon skulle bli rätt. Även om det innebär en viss möda, så tror jag att det kanske... Ja. Nu ska vi höra hur Stig bär sig åt när han presenterar sig för den engelska drottningen. Från och med nu 33 sekunder. Jag syr en ny frack, för det anser jag det vara värt om jag skulle utsättas för denna nåd. Ja. Det är en avvikelse. Det här är ju en fruktansvärd avvikelse, för att i det ögonblicket börja på sy på en frack... måste te sig märkvärdigt för det engelska majestätet. Ja, det tycker jag. Jag tror inte hon förstår det. Nej, Maltas, det tycker jag är ganska riktig synpunkt. 26 sekunder har du från nu och fortsätta, varsågod. Då läser jag den vackraste dikt jag vet. "'Twas brillig and the slithy toast, the gyre and gimble in the wave, all mimsy where the butter goes, and moon roughs out grape." Och efter det att jag har gjort det så gör jag några ställningssteg. Jag viftar lite med armarna, jag drar mig bakåt och gömmer mig någonstans i en garderob eller bakom några väktare. Ja, nu ska vi se vem som kom först i protestkön här. Det var Katrin. Ja, jag undrar vad drottning Elisabeth säger om du springer och gömmer din garderob så fort du får syn på henne. Tycker jag är väldigt oartigt. Ja, Katrin, du får fortsätta faktiskt. Inte det många sekunder, men vi får se vad du kan göra av det här på 5 sekunder drygt. Jo, nu. Jag säger alltså på engelska: "Hello, Queen Elizabeth. It was a long time ago. How is the children? And how..."
Alltså Stig har fått paroxysmer här av skratt. Ja, har visst, ja. Det är roligt, ja, alltså. Det är ganska roligt. Ja. Det måste vara ett barn med två huvuden. Ett i var redan. Ja. Det är lite svårt med pluralformer så där ibland, men jag menar det gör ingenting. Ni har i alla fall klockan gått och du kommer aldrig dit med en gång. Drottningen har rusat iväg med händerna för ansiktet, får man tänka sig. Nu visar poängställningen följande, att Stig leder med 9 hela poäng, tätt följd hela av Katrin som har 8, och därefter är det oavgjort mellan Moltas och Margareta som har var sina 3 poäng. Där ska vi skoja och se hur det går. Nu ska vi fortsätta raskt, och då ska vi ge ämnet enligt min lista till Margareta, och du ska få tala om ett ämne i 60 sekunder som heter Varför jag inte dansar tango. Varsågod från nu, 60. Jag dansar inte tango, det är rätt slitsamt. Mitt första upplevelse av tango var att det var så långa steg, framförallt bakåt. Då jag har en ganska svag rygg så tycker jag det är rätt obehagligt. Att dansa tango är en hetsig men dock sugande långsam... Jaha, Molta. Ja, här kommer en sugande långsam protest också. jag menar, inför ett sånt ruskigt ämne så bör man ha lite... Jag menar, lite mera aplomb, ja, tror jag det heter. Aplomb, jaha. Så att det är tvekan. Jag tycker att Molta får fortsätta. Och har därmed 40 sekunder på sig från nu. Svårigheten med tango, och framförallt i kombination med mig, är ju det att ljudet ofta kommer ifrån så många olika håll. Tango är ju inte som vals, någonting som kommer rakt in i själva örat och angriper hjärnan och fortsätter ner i benen och omsätter sig i musik. Margareta? Det är lite avvikelse från ämnet. Det var så väldigt lång väg där och kom från olika håll etc. Jag förstår inte riktigt det där. Ja, lite lång ledning sådär. Lång, ja, på något sätt. Jag tycker nog det. Tvekan, va? Ja, det tycker jag vi måste säga till. Alltså, Margareta har bollen och du har 25 sekunder på dig från nu. Jag vidhåller fortfarande vid min dåliga rygg, men åsidosätter detta och säger att... Ja. Det där var ju ganska grumligt, plötsligt blev det. Jag vet inte, diktionen Margareta ser perfekt i vanliga fall, men jag tycker här blir det en saltomortal. Ja, dessutom en liten sån där aningsverbal tvekan. Ja, tänk då. Nu ska vi se, Stig har 20 sekunder på sig att fortsätta från nu. Varför jag inte dansar tango, det är lätt att förklara. Det är helt avhängigt av min fåfänga. Jag har sett många dansa tango så utsökt, så jag vill inte utsätta mig för motsatta intrycket. Men jag har försökt dansa tango och jag njuter av det på ett sätt, för jag tänker alltid då på Valentino i De fyra ryttarna, och jag tycker att när jag svävar med damen så känner jag en sorts sydamerikansk lidelse åt. När man hörde det där, då skulle man nästan önska att tangon blev återförd till modedans. Och vacker dans. Förrådet är naturligtvis en vacker dans när man dansar det så. Nu ska vi ägna oss åt någonting mycket mindre poetiskt, men ganska så detaljrikt. Innehållet i mitt syskrin. Och detta ämne går faktiskt i dig, Stig, för det står så i min lista här. Varsågod, 60 sekunder. Jag har aldrig haft något eget syskrin, men jag har fått ärva ett gammalt syskrin efter min mormor. Och det syskrinen tycker jag mycket om. Jag öppnar det och tittar på det. Där ligger först en liten bild av mormor. Men sen finns det då fingerborg. Det finns en synål. Det finns stoppnålar. Det finns knappnålar. Det finns brodergarn. Maltas är kritisk på något sätt, ja. Ja, jag tycker det är tvekan här. Tvekan, hur så? Ja, det kommer inte som trätt på ett snöre så att säga. Alla de här sakerna som bör finnas i skrinet. Och vad mormor hade där att göra... Jag är ytterst mycket suspekt. Ja, jag tycker nog att det finns en viss... Det där kan jag liksom förstå. Vi ska försöka och se vad du kan göra av ämnet. Moltas, du har 40 sekunder från nu. Jag hade ett syskrin som... Jag kan inte godkänna det. Nej, bollen går till Stig igen här faktiskt. 35 sekunder från nu. Ja, varsågod. Jag letar vidare i mitt syskrin. Då hittar jag brodermönster. Jag hittar stoppgarn. Jag hittar silkestråd. Moltas. Jag hittar... Moltas. Han nöjer sig inte den här gången heller, nej. Ja, avvikelse från ämnet. Stig håller på och gräver i en broderbok. Eller en uppslagsbok för brodörer. Alltså, du har läst en sån, ja. Men det är ju inget syskrin. Där finns ju inga mönster. Nej. Där ligger ju allting liksom oredigt, precis som blommorna i skogen. Det är ingen ordning alls.
Ja, jag tycker mina erfarenheter från syskrin är så fruktansvärda och outgrundliga, så jag tycker nog att man skulle kunna vara rätt så generös mot Stig, som får fortsätta. Jaha. I 30 sekunder från nu. Där finns sytråd, silketråd, stoppgarn. Där finns brodergarn och där ja. Ja, det var tvekan mellan brodersilket. Ja, det tycker jag det. Ja, absolut. Ja. Dessutom har vi också uppfattat en liten upprepning. Där finns. Du vet, tror att det är inte säga. Nej, det går inte. Alltså Maltas, du får på mycket goda och välmotiverade grunder en pluspoäng som man får när man avbryter med skäl, och dessutom 22 sekunder från nu till mål. Varsågod. Jag minns framförallt två saker som finns gott om i mitt syskrin. Det är å ena sidan röd björntråd och å andra sidan punch. Det var nämligen så att akta er vad de tycker här. Vem kom först? Det var Stig, ja. Jag tycker mycket om önsketänkande, men ja. Punch i syskrinet, det är klart. Nej. Man kan... Det var inte i flaska, det var i spilt. Punchen, så, det var spilt. Så hittar man ju ställen och fantasin arbetar. Ja. Och då tror jag syskrinet är bra. Ja, och som jag sa, det finns ju bättre gömställen för punchen där hemma gör syskrinet, för där åker man ju dit direkt. Jag tycker det, jag har ju haft något där. Ja, det var kompisar. Alltså Stig, du får fortsätta 12 sekunder från nu, varsågod. Där finns ett sånt där ägg som man trär när man ska laga strumpor. Ett gjort av trä. Ja, nu ska vi se och höra experten här. Maltas. Ja, avvikelse från ämnet, det är inget ägg, det är en svamp. Det är absolut en svamp, ja. Ja. Maltas får fortsätta 5 sekunder från nu. Hör du? Men däremot så har jag faktiskt ett ägg, ett litet stressägg i mitt syskrin, och det hade kanske inte Stig någon aning om. För att hålla i den andra handen när jag syr med den ena. Ja, det är ju lite fånigt att de egentliga debattanterna i ett sånt här ämne inte har kommit till tal. Men jag menar, jag måste säga att en sorts väldigt enveten expertis har i alla fall fått yttra sig här. Alltså Maltas och Stig. Det är bara vi som syr. Ja, det är bara ni som syr. Nu ska vi ta och göra något riktigt skönt för omväxlings skull. Katrin, ämne: hur jag avnjuter ett skumbad. Ja, jag börjar naturligtvis med att klä av mig först och främst. Sen tar jag i badkaret det där pulvret som det ska bli skum av. Under duschen så det uppstår ett rikligt kraftigt skum. Jag tappar på varmt och tappar på kallt. Maltas, ja. Ja, det är nu på det viset med Katrin här att hon... Som många andra talare aldrig kommer ner i sitt skumbad eller aldrig kommer på väg. Ja, men jag har ju inte fått i vattnet än. Nej, men det är ju fråga om att avnjuta och inte hålla på att tillverka det. Jag tycker det här är fråga om tillverkning av ett skumbad. Ja, men på något sätt tycker jag ändå att det ingår väl ändå väldigt hög grad i själva den här ljuvliga processen, föreställer jag mig, när man börjar och grejer och sånt. Ja. Ska vi inte godkänna det? Jag tycker nästan det. Katrin, du ska få fortsätta. Jag är oerhört spänd på det här. Ja. 45 sekunder från nu. Jag provar sen med ton om det är lämplig temperatur, och så kliver jag ner. Jag har radion på, jag kanske har en liten chokladbit. Jag tvättar mitt hår, ligger där och tänker på någon angenäm person. Vidare kanske... Jag vet inte om inte det är en form av avvikelse. Det var förfärligt mycket annat som ingick i njutningsschemat än själva skumbadet. Om hon hade bara radion på till exempel, det är ju typiskt när man badar skumbad. En liten en chokladbit. Det tycker jag. Ja, du ska fortsätta 30 sekunder från nu. Jag tänkte på den här angenäma personen och undrar hur han eller hon har det just nu. Klart jag kanske skulle vilja dela det här badet med den personen, och jag längtar. Margareta? Jag tycker inte kanske det att avnjuta ett skumbad. Jag tycker det är en viss tvekan. Det beror på vem man tänker på, Margareta. Det står ju faktiskt hur jag avnjuter skumbad och inte hur vi avnjuter skumbad. Margareta, du har 20 sekunder på nu. Jag ligger alltså där i skumbadet, och för att förhöja effekten av detta ljuvliga lödder så brukar jag använda typ karamellfärg och skvätta omkring mig, så jag då får ett rosafärgat skum, eller om jag är på det humöret, ett grönfärgat skum. Därest detta är gjort så lägger jag mig hastigt bakåt så huvudet... Ja, där är klarade Margareta. En målpoängen 2 plus protestpoäng 3 poäng har Margareta fått för denna avslutning i skumbadet.
Det här är en sak som kanske inte förekommer så oerhört mycket längre, men på något sätt förbinder vi väl det också med angenäma minnen, sommar och vackert och allt vad vi vill. Att spela krocket, detta Malta, ska du med all din kunnighet få beskriva i 60 sekunder från nu. Ja, det är ett långsamt och lite klumpigt spel som kräver stora och tunga herrar som går omkring med klubbor och klot på en gräsplan som gärna kan vara bucklig, gärna ha. Stig, jag måste säga att den mer felaktiga analysen av krocketspelet har jag aldrig hört. Att det kräver, att det är ett ganska tungt spel och kräver stora, tunga herrar. Ja. Det är ju tvärtom ett spel för åldringar och pensionärer. Jag har ju sett damer i 80-årsåldern. Ja. Det är klart, ja, man kan spela det olika, men det bedrivs ju verkligen. Jag har för min del sett både tunga och oerhört lätta 80-årsdamer och herrar. Så jag menar, i och för sig är det inget fel. Men jag menar som karaktäristik på krocket var det... Ja, just det. Ja, det verkar som att Maga inte kunde vara med. Därför ska Stig få fortsätta i 48 sekunder från nu. Att spela krocket innebär en stor njutning just därför att det medger meditation och avspänning samtidigt som man går runt och samtidigt som spelet bjuder på en sån oerhörd form av precision. Och man kan konversera, man kan prata under tiden, men man koncentrerar sig just i själva slaget. Sen kan man spela parvis och ha lagpoäng. Måltas igen, ja. Ja, det här är ju felaktigt från grunden. Alltså. Jaha. Det finns, jag kan förstå, inte några som helst möjligheter att gå och diskutera en massa saker under det att man spelar krocket. Krocket är ju, som jag sa, ett lite klumpigt och tungt spel. Mm. Men okej, det är ju fråga om att psyka sönder de andra som håller i bollen eller klubban eller vad det nu heter. Ja, det bör du kunna veta, ja. Men det är ju ett psykodrama och inte en liten promenad i gräset som här beskrivs. Ja, jag måste ju säga med all respekt för fortfarande ditt sätt att kunna vara skärp på olika kanter, så tycker jag nog att man ska kunna göra två saker minst när man spelar krocket. Jag har pladdrat själv alldeles oerhört, men förlorat i viss mån. Men protesten godkänns icke. Jag tycker man ska kunna konversera och ha det mycket mysigt när man spelar krocket. Stig får fortsätta. Du har 27 sekunder från nu. Jag medger att just när man spelar i lag och ska räkna poäng så kommer en liten sadistisk tanke som ligger i detta att till exempel få motparten att gå på pinnen. Om han genom sin skicklighet har kommit mycket längre än jag avancerat, då är hela min åtrå att hitta detta klot och förgöra honom. Malta sig där igen. Ska vi höra vad du säger nu? Ja, tvekan, men också tycker jag avvikelse på något sätt. Det är fortfarande någonting annat än krocket. Det här är ju inte krocketens, jag menar, själva innehåll och innebörd, alltså, utan det är ju någon annan promenad som beskrivs här. Ja, nu var är bågarna någonstans? Var är bågarna? Ja, nu ska jag fråga publiken, tror jag. Jag är inte riktigt säker här nu. Alltså, tycker ni att Stig ska få fortsätta? Tycker ni att hans beskrivning av krocketspel är det riktiga? Så skrik till ja nu. Ja! Ja, ska vi se. Och beträffande Maltas, vad säger ni då? Ska han få fortsätta? Nej! Ja, jag finner nog ändå att Stig har fått på något sätt det högsta decibeltalet. Och du får 10 sekunder, Stig, ifrån nu. När man har lyckats få motståndarens klock... Nej, vad heter det? Ja, det var ju efter att gått igenom allt detta. Det var Katrin som kom med en lampa här. Ja, Stig, ja, det var motspel, hans även kropp lät det så. Det var inte kroppet vi ska spela. Nej, bra. Utan kropp. Bra, ja, det tycker jag nog. Katrin, du får chansen här till pluspoäng och har 6 sekunder från och med. Den där bågarna är ju naturligtvis väldigt viktiga. De stoppar man ner i jorden. Sen delar man ut dessa kulor, eller klot vad det kallas för, delar ut klubb. Ja. Jaha, nu ska vi faktiskt sluta för dagen och börja räkna lite siffror här och tala om vad en eller annan har lyckats åstadkomma. Det är 2 ensiffriga tal och 2 dubbelsiffriga. Tänk att Stig håller ledningen här. Du har vunnit med 18 poäng. Därefter följ av Katrin som har fått 11 poäng. Katrin 11 poäng. Och sen är det faktiskt fortfarande oavgjort mellan Moltas och Margareta med 7 poäng. Ja, den här leken har återigen gett vid handen hur svårt det är när man måste sila snacket, som det heter ibland. Tack, Krok, Westerlund, Eriksson, Järrel.